På påskaftons morgon så fick vi då bekräftat att vi har nu två bekräftade coronafall inom omsorgen i Lysekils kommun. Så nu vet vi att smittan även har nått oss. Vi får frågor om hur personalen jobbar med smittskyddet och de frågorna inom kommunens verksamheter. Vi jobbar efter de hygienföreskrifter och de bestämmelser med anledning av covid-19 som Västra Götalandsregionen har satt upp. Och det klarar vi bra som läget ser ut idag. Vi har också tillgång till material och personal för att hantera den situation som vi har idag och den som vi kan se framför oss den närmaste tiden. Vi jobbar inom kommunen för att långsiktigt kunna klara material och personalförsörjningen. Du kanske tillhör någon av dem som skulle kunna tänka dig att kunna rycka in med kort varsel och jobba inom omsorgen ifall den situationen skulle uppstå. Om du går in på kommunens hemsida så kan du hitta jobbannonser och hur du tar kontakt med oss ifall du är intresserad av det här. Länsstyrelsen har tagit fram bra exempel från olika kommuner som andra kommuner kan ta efter. Där har man lyft fram Lysekils kommun och hur vi använder telefonrådgivning för att informera människor på andra språk än svenska. Så vi är en bra kommun som andra kommuner faktiskt tar upp som exempel. Fortsätt gärna hålla koll på vår hemsida och även på länkarna till Folkhälsomyndigheten så du håller dig uppdaterad om vad som sker. Tack!